Hej Sofia, det är Hampus Nessvoll här. Hej Hampus. Kommer du ihåg mig? Ja, det gör jag. Hur är det med dig? Jo, det är bra. Hur är det själv? Jag går i terapi just nu. Mm. Och jag har fått en uppgift att ta tag i så här mina saker man förnekar och liksom saker som man kanske inte annars har vågat erkänna för sig själv och allt sånt där för att kunna gå vidare. Ja. Och en av uppgifterna var att ringa folk som man känner har typ tryckt ner en och liksom varit liksom någon slags, jag vet inte, ond energi i ens liv. Och säga att man förlåter dem. Så att jag vill bara säga att jag förlåter dig Sofia för att du liksom ibland kanske slog mig eller inte såg mig och liksom, ja, allt det där. Okej. Okay. Jag förlåter dig för det. Ja, tack. Känns det lugnt eller? Ja, nej, det är inget problem. Har du tänkt någonting på det nu efteråt liksom, hur det var? Alltså den här stämningen att man liksom, man visste inte liksom vad som skulle hända om man skulle bli liksom upptryckt mot ett skåp idag igen eller få köttbull i håret och ja. Nej, det har väl aldrig hänt så. Va? Eller menar du att jag har tryckt upp dig mot ett skåp? Ja, liksom sparkat mig på gympan och allt sånt. Jag har nog aldrig sparkat dig på gympan, nej. Jag kommer ihåg liksom hur gympaläraren sa att du får motionscykla idag bara för att de andra inte ska slå dig och liksom jaga dig och sådär. Men Hampus, vi hade aldrig gympat tillsammans. Jo, och du slog mig med den här, vad heter det? Ribbstång-grejen som man ska göra volter över. Nej, det har jag aldrig gjort. Men Sofia, jag ringer för att jag vill inte att det ska vara så här förneka. jag vägrar, så här, nu har jag en lista här också som den här terapeuten sagt att jag ska säga. Jag vägrar bli diskriminerad mer. Jag vägrar att bli osynliggjord mer. Du trampar på mig, men nu tar jag din sko och slänger den. Nej, Hampus, det har jag aldrig gjort. Alltså jag trodde ändå att när vi var vuxna våra två så skulle man kunna ta ansvar. Nej, men Hampus, jag har alltid varit snäll mot dig. Det var du som alltid tjötade, så man bara, men jag hinner inte säga någonting här. Ja, jag ville bara säga, min terapeut sa att jag skulle säga det här och nu har jag sagt... Vänta lite, vad heter du efternamn? Åh, jävlar! Du skulle ringa Sofia Svensson. Ja, tack. Jag tyckte väl att det lät konstigt. Vi hade inte idrott tillsammans. Nej, gud vad konstigt. Shit, du var ju jättetrevlig ibland. Det var liksom Sofia Svensson som var helt... Men gud, vad roligt ändå att höra din röst. Tack så mycket i alla fall. Hoppas allting löser sig med allt. Ja, du med. Hej då. Hej då. Så jävla bra.